Martin Segerstråle, du är färsk pristagare till Åbolands kulturpris och kommer nu från Jakobstad. Vad har du på gång i Jakobstad? Det är den här Patrik Wingrens nyskrivna Natten är en ung musikal som vi har gjort 8 föreställningar och har 8 kvar, just sådär lämpligt halvvägs. Måste hinna till Åbo bara här emellan och dirigera mina körer så får jag tillbaka på onsdagen igen. Är det stressigt musikliv där? Nå! Det är så pass roligt så att jag vet nu inte om jag behöver fundera på att det skulle vara så farligt stressigt, utan det är bara roligt. Sen har vi hört att du är på väg till London senare i år. Yes. Musikalkapellmästarutbildning som börjar i september i London, ja. Så att det är att avsluta de flesta projekterna nu här i Åbo, sen får vi iväg. Det låter intressant. Ja, det är härligt. Du ser fram emot det. Ja, det blir nog en utmaning att komma lite bort från Finland och se lite andra sätt att tänka och andra miljöer. Jag tror det kan vara riktigt bra.